Och då ska jag, här kan jag mixa då. Så att jag måste tänka, vad vi ser ny. Inte för att jag kan det så bra heller, känns som. Ja, det här vill ju RGB. Ja. Fast det står ju sin. Så att, och det blir, den börjar väl på 255 och går neråt, va? Nej, den är 0 på 0. Så 255 är så är den ju fullt av RGB. Jag står ju bara in och ser att det kommer in. För jag menar, nu känner jag ju allihop. Det är ju underbart. Och så lackar det mot jul om ni ser så också. Vill jag köra röda byxor idag? Jajamän. Hur mår ni? Ja. Är det okej? Ja. Hur har det varit i Nässjö idag? Det har varit fint väder, va? Det är en fin liten stad. Härligt. Hur många är det som är från Nässjö? Kan ni räcka upp handen? Ja, nu ser ju inte jag någonting, men det verkar vara nästan allihop. Nej. Alltså? Kan ni inte, om jag räknar till tre, kan ni tala om allihop på samma gång var ni är ifrån då, va? Ni säger namnet på den bygden ni går, bor i, eller det här stan eller samhället. 1, 2, 3! Just det! Det var ni ifrån då. Undrar vad trappa är. Är det någon som kan hjälpa en gammal farbror att komma upp här, tror jag. Här ser du, just det namnet då. Vad trevligt, jag ser det inte riktigt, men här är jag. Det är nämligen så här att jag kom fram och säger när det gäller den här gruppen som ska spela för er. Och då heter Bjarne Lundqvist. Egentligen. Egentligen heter jag Bjarne Bäna Lundqvist. Men det andra namnet där, det har fullständigt skitit i hela butiken, säger han. Jag tycker inte det är kul att hitta det. Tänkte jag på för, när man såg i första klass där och flöken skulle säga Bjarne Bäna Lundqvist, är du här? Nej, så jag är inte här alls. Mina vänner, 1961 var jag 16 år. Och året innan så hade jag varit med och startat ett band som heter Flamingo-kvintetten. Känner säkerligen en del av det till. Några stycken. Vi var på väg i våran orkesterbil, Opel Kapitän. Kommer du ihåg då? Med takräcke så, va? Ja. Och jag hade mina trummor på taket. Flamingo-kvintetten. Vi var på väg från Partille där vi startade till något som heter Hisingen, Hisingen Island. Det är alltså nu utanför Göteborg. Det känner ni igen eller? Hisingen var bra. Där ligger Volvo och sådär också. Ja, vi var på väg i Kapitänen. Kommer ut till Hisingen. Vi skulle spela på en ungdomsgård som heter Jättenstens ungdomsgård. Och när vi kommer dit ut så var det redan en orkester där som höll på att packa upp sina grejer. Så tänkte vi säga, herregud vad skönt, 4 timmar och vi 2 orkestrar, det var ju toppen alltså. Ja, så vi packade upp alla grejer där och jämte dem och så fick vi äran att börja spela 1 timme först. Va? Så vi spelade och vi tyckte ju vi var ju världsmästarna alltså på hela Hisingen kan man säga, Flamingo-kvintetten, va, med fåglarna, va. Vi från Partille, hur jävla ska vi ta dem, va, så, va. Ja. Så efter 1 timme så började den andra orkestern att spela. Och då stod vi alla 5 så här, Dennis, Hasse, Gunnar Karlsson och jag. Så stod vi som fågelhörkar så här och bara gapade. Och vi fattade inte vad det var som hände. För just där, i det ögonblicket, så började historien. Och mina damer och herrar, det här bandet som kommer att spela för er, ni vet ju vilka det är. De har sålt mellan, det sägs att det är sålt mellan 15 eller 18 miljoner plattor i världen. Kan ni förstå? Så det första bandet egentligen ifrån Sverige som blev väldigt stort worldwide. I det här bandet. Och mina vänner, mina kompisar vill jag presentera nu. Jag tycker vi ger The Spotniks en jättebra. We'll be right back.
värst varmspel. Och dessutom är jag sjuk, försörd och lite annat. Men jag tänkte presentera de här goa gussarna. Men jag börjar spela först. Thank you.
har ju nämligen... Nu ska jag berätta en liten historia här. I den här gitarren så sitter en sändare. Från början så var den inbyggd någonstans där bak. Men den här har fått låna av Bob. Kompgitarristen alltså. Och sången. Jo, och då hände följande att när jag skulle demonstrera den här och då vi spelade på Nalen i Stockholm, inte helt okänt place, då går jag ut och ska demonstrera den här. Till att börja med så kom lastbilscentralen in i mottagen där, så att bilnummer bla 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 bla, söker vi hit och dit. Men i alla fall, jag går i andra änden av lokalen och ställer mig på ett bord för att demonstrera att det går att spela utan stabil. Vilket du bevisligen gör. Då kommer det två sådana här gossar som de brukar, jag vet inte vad det är för att de brukar blåkläda och slänga ut folk från krogar och sådär va. Och jag ställer mig på ett bord och spelar gitarr. Och så säger de så här, ta ut det där jävla fylloset alltså. Ja men jag spelar ju. Nej. Orkestern står där borta och du ska fan inte stå för något jävla bord och inbilla oss att du spelar gitarr. Jag var nära på att åka ut. Men nu ska jag spela gitarr. Hey, hey, hey.
you baby, come. Oh, you don't turn around and pick your baby. You don't turn around and pick your baby, come. Oh, you don't turn around and pick your baby.
klass på detta eller är det inte? Nu hörde jag lite dåligt. Var det världsklass på detta? Ja! Ja, nu hörde jag lite bättre. Även om jag tynnade så hörde jag rätt så bra faktiskt. Mina vänner, hemmasonen Kent. Herregud vad snabb han är. Va? Du vet inte, är man så jävla snabb i Växjö? Jag slår nu utav mina kompisar där borta. Hallå Lillebo! Ja, Lille och Lille, du är 2 centimeter högre än vad jag är. Lille för mig, ja. Vi bodde grannar i Spannen, Bo och jag, som man egentligen heter. Men inte Bo, inte Bo. Inte Bosse. Det visste du inte, va? Jag tänkte höra en sak. Jag har nämligen fått ett par frågor från publiken när de kom in, va? Då är det nämligen så här, förstår du, att de har frågat mig att jag ska fråga dig om en sak. Och det tänker jag göra nu. Det är okej, va? Gitarrsoundet är vi väldigt spända på och förväntansfulla på att du förklarar för oss. Sitter det i plektrumet? Sitter det i fingrarna? Sitter det i kroppen? Sitter det i gitarren? Eller sitter det i gitarrförstärkaren? Den du! Den var svår den. Kan du svara på den? Sug på den karamellen. En stund. Nej, jag kommer inte ihåg. Jag frågade inte mig vad jag var. Jag är ju lika gammal som den. Jag säger, jag kommer inte ihåg vad jag frågade. Är det någon som kommer ihåg det? Ja. Ska du låna min mikrofon? Spotta en tid där du var. Ta din egen. Kan du svara på var det kommer ifrån? Nej. Det går inte så fort nu för tiden, ser ni, va? Jag är ju 72 år gammal. Dessutom så gör jag lite försök, vilket kanske hörs. Men nu ska ni jävlar min själ avslöja soundet. Det sitter i plektrumet. Ja, det var det jag visste. Här. I det lilla hålet här. Kungligt, va? Ja. Var det någon som kunde lista ut att jag satt i lilla hålet på plektrummet där? Det var det inte, va? Nej, inte jag heller. Nu är det nämligen så här också att det går en skröna. Vi hade många skrönor när vi bodde i Spanien. Men det är en skröna som jag har fått ta med mig utav er då, va? Det är nämligen så att det finns många fina gitarrister i världen som har Bosse som idol. Det känner ni till, va? Och bland annat en kille som kom ifrån, jag tror han är engelsman, eller amerikaner kanske, jag vet inte. Gary Moore, som vi säger. Ja. Och då går det nämligen en skrön om den här Gary Moore. Och den tänkte jag Bosse skulle försöka berätta. Det vet jag inte fan det går bra, men det vet jag fan. Det får vi se. Jag kunde inte spela som han. Jo, nu, det var nämligen så här, någon ringde från, jag tror det var Aftonbladet eller Expressen eller någonting, och sa att det finns en kille som heter Gary Moore som har dig som idol. Och jag hade, ta mig fan, ursäkta språket, inte en aning om vem fan Gary Moore var. Så jag tänkte, ja, det måste väl vara någon jävla country-gitarrist då. Så jag gick och köpte en LP med den här Gary Moore då, va. Han lirar ju blues. Och det gör ju inte jag. Och jag kan lira ihop det med Kenta möjligen, men annars... Så jag ringde upp till tidningen och sa som så här att det måste vara något fel. Jag tänkte spottning, så gör det lika med liksom countrymusik eller något sånt där, va? Nä. Och det var Stilgat och Blues, tror jag, den första plattan hette med honom, va? Någonting sånt, ja. Var det så länge? Ja. Så jag ringer upp till skivbolaget och säger att det måste vara något jävla fel, alltså, för att jag spelar ju inte sån jävla musik. Nej, han hade mig som idol och Aftonbladet eller Expressen, jag kommer inte ihåg då. De gjorde någon jävla helse, alltså. Han ville träffa mig uppe i Stockholm, så sa okej. Skicka mig en biljett med X 2000 så åkte jag väl upp till Stockholm och träffade den här jävla knäppskallen. Alltså, ja.
Och det var otroligt alltså. Faktiskt. För att han hade hört mig när han var 12 år. Men han har varit med sin pappa, för vi turnerade ju i England då. Så han sa så här att, ja, men vi ska spela i Globen, är det ju uppe i Stockholm då, va? Så han, det låter skit där, så att du kan få ett VIP-kort, för det är mycket bättre i Skandinavien, för där ska vi spela imorgon. Så jag fick ett VIP-kort och där stod de här käcka grabbarna med gröna ja, jackor då, va? De som nobbar alla. Hör du ditt jävla fyllos eller något? Dit upp. Då hade jag den här lilla lappen. Där det stod VIP. Och det, den hade jag ingen lust att visa då. Utan jag... De sa någonting som att... Hör du, ingången är där. Nej, jag tror inte det. Så. Och så visade den. Och då kom jag in. Och sen är det samma sak i... Han hade ju då några inbjudna gäster på det här fina Park Avenue Hotel där uppe i VIP-rummet. Där hade han också hyrt. Och dit kom jag också klädd i t-shirt och, ja, och såg ut som någon jävla, ja, Yankee eller vad fan som helst. Och då sa ju de här herrarna som stod, du lille pojk, alltså du kan ställa dig i kön utanför. Nej, jag tror inte det. Ja, men nu tycker jag att vi är en solskenshistoria som vi applåderar. Ja. Kan man säga, så var det faktiskt, det där kan jag inte hitta på själv, utan så var det faktiskt. Men det var ganska njutbart sport. Jag var inte klädd som jag är nu, utan jag kom med t-shirt och blåa jeans och liksom, hallå då. Ska vi spela någon mer nu eller? Time.
så mycket! Efter nästa låt så gör vi en liten kort paus. Jag har glömt Lost Date. Det är ju mycket stämt om jag